ska dansa fram en discofest med fniss och fniss. Har legat och tvekat men tar du knivet. Jag är både ung och mogen, jag är mitt i livet. Det känns som rätt att få berätta lite mer än vad jag kanske är van. Vad säger ni, har vi en plan? 25 år som bara flöder förbi. Ska vi minnes med musikens magi. Då sjunga hans resa under vår resa från. Så då fick jag stå och kast. En lust som legat nere, den blev väckt. Du hade mig som din privata grej. Där du ringde till när det hade dig. Ah, jag visste inte då att det skulle bli så svårt. Ser jag dem överallt och det hjälper inte att jag badar kallt. Jag solar bara min rygg och tar en malt. Dikten skildrar uppenbarligen en vilsen yngling med ständig erektion och grava koncentrationssvårigheter. Starkt, djärvt, drabbande.
Och han återkommer i verket Marianne från Tylösand. Yeah.